kommer bli en bra hockeymatch. Två intensiva lag, två lag som måste vinna, måste framåt. Två ojämna lag, framförallt HV71, precis som Petter säger, som inte verkar bestämt. Så Djurgården är ju nykomlingar mer eller mindre. Många spelar allsvenskan. HV71 borde kunna vara bättre. Hoppar över Matt Anderssons klubba. Gör att Chris Campoli kan vara först. Påtäckande Matt Andersson tittar på friläget Thoresen får. Han får ju spatsera in med ledningsmålet för Djurgården. Vad lugn han är, Thoresen. Han får fria läget. Förivrar sig inte överhuvudtaget. Då på Matt Anderssons passning. Sen han fått pucken av Jönköping så tar Djurgården ledningen i den fjärde minuten. Kristoffer Berglund transporterar för HV71. Här Martin Törnberg. Oh, det var ett bra skott. Riktigt bra skott. Frisikt nästan i alla fall. Filip Holm som på knä lyckades ta tillbaka en del av initiativet. Lawrence Pilot. Niklas Hansson för styrning! Och det är 1-1! I det numerära överläget. Ja, det skulle bli spännande att se hur den pucken slank in. Kommer loss i alla fall för Sund och Chris Campoli backen är här. Och framför mål Chris Abbott två gånger om. Mantas Armalis stod säkert och höll sin position. Samtidigt som Abbott inte fick någon klockren träff och långt därifrån. Vinner tillbaka pucken, det är tillfälligt. Djurgårdens Tommy Sallinen nämligen. Elias Andersson får den rakt på bladet. Sätter upp på Britten som presenterar sig för plockhandsken hos Mantas Armalis. Nej, HV71 har jobbat sig in här i den här matchen på ett riktigt, riktigt bra sätt. Men tillfälligt, Andreas Englund en gång till för Djurgården. Som tappar kontrollen när Törnberg får den. Chris Abbott har med sig Mattias Tedenby som är helt fri till Tedenby. Oj. Om det han vill av energi också från hemmapubliken som trycker till. Det är så. Visa spelarna energi, kommer publiken visa energi. Anton Bengtsson sätter upp det där för Erik Andersson. Ja, grymt. Bra gjort Armalis också. Högström är trött. Lukas Englund och när pucken kommer från Marcus Ljunger i försvarsmöjlighet. Robin Alvarez har en Vejdemo med sig. Där är Lukas Vejdemo. Då är det Pettersson Wenzel som räddar. Mera kommer här. Hur sen... är det med Vejdemo? Han får ju ett friläge här på passningen från Robin Alvarez. Jajamensan. Där kommer han. Och... Ja, visst tar han. Höger ben sköd. Jättebra. Ja. Kanonräddning. Och så är det Patrik Thoresen som söker vadå? Marcus Ljung. Thoresen in på kassen. Matt Andersson och då är det 2-2. Djurgården kvitterar. Thoresen dyker upp med en styrning på Matt Anderssons avslut. Och i fjärde nummer där överläget, ja, då är det också mål för Djurgården till slut. Då har de gjort varsitt i powerplay idag. Och Djurgården kvitterar i den sjätte minuten i den tredje perioden. Så är Pilot igen. Och den där centralt på Simon Öderud som gör målet för HV. Andra i powerplay för HV71. Bra spelar Lawrence Pilot tycker jag. En sista chans kanske, enstaka sekunder kvar. Det här är det sista som händer från Högström, var i pucken. HV har den och HV vinner. HV71 slår Djurgården med. Jag tror han godkänner det där faktiskt. Kan vara så. 4-2 i sånt fall. 3-2 eller 4-2. HV kommer att vinna i alla fall. Och sista i öppen bus kan man kolla med tiondelarna hur de sitter på klockan. Men Niklas, HV vinner matchen. Ja, en väldigt jämn match. Lagen dominerar kraftigt i olika perioder i matchen.